fanno pure voi. Da nuovo lo vedete, ben più importante, Maria Corso Cattuno! Maria Corso Cattuno, poi che lo sta per prima linea, vanno a pattone Cecilia Larsson ifrån Elbygden, och sen har vi Tina Häggman ifrån Piteå, de tre folkvagnarna, efter två och tre, Johanna Ulfenius ser på en fjärde, på femte har vi då Anna-Lena Forsblad och sist Annika Isaksson. Vi ser då Maria Karlsson, kan hon hålla i det här mot tro Cecilia Larsson ifrån Älvbygden precis bak i haserna. Tina Häggman har en liten lucka fram, tre folkvagnar är det, Johanna Hultenius jagar på en fjärde, och folkvagnsåkarna, folkvagnsmaffian kan vi kalla oss för, efter fru har trea Karlsson här genom kurvan. Maria Karlsson, startar med 661, fortfarande ledningen från Skeppstuna Motorklubb. Kommer hon ner här då? Ett var avverkat och vi har på andra platsen 643 Cecilia Larsson. Och här är Anna-Lena Forsblad som åker över jordvallen och kommer in på banan och är på sista plats. Fortfarande där framme, en härlig fight mellan fortvagnarna. Ska vi se när hon kommer ner runt halvkurvan. Det är fortfarande Maria Karlsson, Skeppstuna. Hon håller fortfarande täten, Cecilia Larsson, Älvbygden. De två rycker undan, de öppnar upp en lucka ner till Tina Häggman på tredje. Och vi har Johanna Ulfenius fortfarande på en fjärde. På femte Annika Isaksson, sist har vi Anna-Lena Forsblad. Och fortfarande Cecilia Larsson, Älvbygden håller ledningen. Vi jobbar nu, Maria Karlsson håller ledningen. Och Cecilia Larsson jagar på andra plats, flyter ut inte där i bortkurvan. Tina Häggman håller fortfarande tredje, och så kommer Johanna Ulfenius med och fightas också. Och så har vi varning på 611. Och vi har Maria Karlsson som drar på sig, står härligt till där nere, öppnat upp en liten lucka ner till Cecilia Larsson. Och Tina Häggman hänger på. Men det är Maria Karlsson, Skeppstuna-tjejen, så hon grejer det här då, Maria Karlsson. Hade kört ett enda folkrace hit i år, och det märks ju inte. Det var som Bonnie, pappan sa, det sitter i ryggmärgen. Och det gör det ju på Maria Karlsson, håller fortfarande ledningen där framme. Och vi har på andra platsen fortfarande Cecilia Larsson från Älvbygden. Det är sin Volkswagen 3, Tina Häggman. Ska det bli 3, trippel Volkswagen 1-2-3. I mål också, vi har fortfarande Maria Karlsson. Hon jagar den rundan och trycker på så mycket det går. Fortfarande Cecilia Larsson på andra plats, och Tina Häggman jagar nu på en tredje. Ner i hospitalkurvan, och Maria Karlsson har ju en härlig lucka där framme. Gäller bara att hålla bilen igång nu då, och håll dig på banan Maria Karlsson, så kommer du nog greja det här. Du har ju den rutinen, du åker bra som bara vända framme. Och de försöker att trycka på där bakom, kommer inte riktigt nära. Cecilia Larsson, Älvbygden, jag kan tänka mig att hon, vad hon vill komma upp. Hon trycker på så mycket hon kan. Och Tina Häggman, hon röstar sin 15 efter mycket det går. Och sen har vi Johanna Ulfenius nere på fjärde, och det är en bra bit fram. Fortfarande Maria Karlsson, Skeppstuna, röstande färg genom bortkurvan. Och Cecilia Larsson riktigt nära nu, men så drar hon på båda två. Tina tappar lite kontakt med de två där framme. Och vi har Maria Karlsson, fortfarande i ledningen, Cecilia Larsson. Nu är det riktigt nära nu, riktigt nära. Där har totalkurvan, Cecilia Larsson har proffskontakt nästan. Maria Karlsson fortfarande i ledningen, Cecilia Larsson attackerar, så kommer Tina Häggman också. Snart är de tre. Och då blir det riktigt tajt här också, fortfarande Maria Karlsson. Och vi har Cecilia Larsson fortfarande precis bakom kassorna. Tina Häggman trycker på också, snart är de tre uppe mot kurvan. Nu ser det ut som de är ihopkopplade. Och vi har fortfarande Maria Karlsson, vi har Cecilia Larsson, Tina Häggman. Kolla vad tajt det är. Och kommer upp emot kurvan, och vi fortfarande Maria Karlsson i Skeppstuna. Och hon håller fortfarande ledningen, Cecilia Larsson trycker på, men kommer inte upp. Och Tina Häggman tappar lite kontakt där, och då har vi tvåna framme. Maria Karlsson trycker på, Cecilia Larsson har inte gett upp. Hon har fått blodad handel nummer två. Vilken fight de har, vilken fight de har upp i tallkurvan där borta. Så Maria Karlsson flyter ut lite där, men håller fortfarande ledningen. Vi är ute på sista varvet, Cecilia Larsson i Älvbygden. Och Tina Häggman, Tina Häggman har tvåna plats. Tina Häggman tar sig upp på andra plats. Och vi har Johanna Hultenius uppe på tredje. Och Tina snurrar! Och vi har Karlsson! Och vi har vinnaren Maria Karlsson! Skeppstuna Motorklubb! Och Annika Isaksson har kommit på andra plats! Ifrån långsam bas! Vi får att ha då riktningar! Maria Karlsson, Skeppstuna! Stort grattis till dig! På andra plats kommer Annika Isaksson ifrån Hofors! Och har hela festivalgänget att berera här uppe! Och ju vård och grej!